Hej, klockan är 13.33. Det är söndag den 11 augusti 2024. Jag gjorde nyss en lång film som håller på att lägga upp på YouTube. Jag kanske inte har kommit upp än. Och jag berättade att jag tittar på bussens historia, en film som tittar på det. Och mycket man tittar på filmer så här, det är kul, man sätter roliga detaljer. Titta den här, trådbussar. En trådbuss. Och så ser man reklam. Ford Corsair. 84 står för, vet jag inte. Men lite häftigt. Jag hade en som jag kände lite grann. Han köpte nackskydd av mig, kom ihåg. Han hade Volvo 164, tror jag. Han hade en Corsair. Så här bil man som glömmer bort att den har funnits. Ford Corsair. Corsair, det var ju... Ja, lite grann som en Cortina. Den var lite speciell, liksom. Ingen märkvärdig bil så, utan det är enklare bil. Det är kul. Så detaljer. Den här filmen såg jag för ett antal dagar sedan. Så kort film. Hade problem att komma upp där i backen. Jäkla backe. Den här är Västangården. Den 650 Turbo där. Turbo dit satt efteråt. Och han heter inte 650 Turbo, han heter 700. Den är 650 med Turbo. Ja. Jag ska lägga upp den här filmen, men jag måste vänta till någon annan kommer först, för vi har alltid finna rätt ordning som jag berättar. Hej då!